Okej, nu står jag här vid Lenungshammars information för Glasskogen. Det är en av ingångarna till Glasskogen. Vi ska gå en liten kort tur och mot ljus här. Men jag har med mig Liv och farmor Mary. Alltså Minigeeks farmor. Och nu kan vi bara peta. Vi är på Lenungshammar. Där. Och vi ska gå ut till Kalvuden. Östra Kalvuden har vi tänkt oss. Det är sådär en 7 kilometers promenad. Ja. Och Liv ska med. Ja. Och du har boll. Ja. Ja. Gudboll. Ja, titta här. Ja, den är jättefin. Ja. Vad ska man kalla det här? Information på Glasskogen. Lenungshammars turistinformation. Lenungshammars turistinformation. Där är vi börjar. Titta. Och shit, vilken skillnad det blev på ryggsäcken när man klämde ner en sovsäck och ett liggunderlag till. Ja, Liv upptäckt pumpen. Den var häftigt. Ja, men det är dricksvatten. Mm, att den pumpen har dricksvatten. Men vi säger så länge och så blir det en film när vi har kommit en bit.